Ja. Jaha. Hej och hjärtligt välkomna till det här seminariet om öppna digitala lärresurser som en del i dagens undervisning. Jag heter Stefan Paulsson och jag representerar nätverket DELA, Sveriges största diskussionsforum och mötesplats för lärare på nätet. Och idag tänker vi prata om hur man kan använda öppna lärresurser konkret i sin undervisning. Och vid min sida här så har jag Björn Kindenberg som är klasslärare i årskurs 5. Och så har jag Karin Åseby som är gymnasielärare. Margareta Hellström som är pedagogisk konsult på KTH. Och så har jag Mats Pertoft som är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Mikael Damberg som också är riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Och så har jag Marie Karlsson från Liber och Fredrik Påsson, Umeå universitet. Så jag tänker börja och prata lite grann i 3 minuter ungefär och ge som en allmän bakgrund till det vi ska prata om idag. Och sen så kör vi igång samtalet direkt efter det. Så att jag tänkte börja med att säga, vad är egentligen digitala lärresurser? Vad menar vi med det? Kort sagt så kan man säga att det är allt material och alla tjänster som är tillgängliga på nätet och som man kan använda i undervisning och lärande. Och att man får lov att förändra och utveckla det här, precis som man kan med öppen källkod till exempel. Det behöver inte alls vara skapat för att använda i undervisning, utan det viktiga är att det rymmer allting som kan användas som en resurs i undervisning som kan hjälpa eleverna att utveckla kunskap och färdigheter som de behöver. Och det kan till exempel handla om texter, det kan vara inspelade lektioner, det kan vara föreläsningar, presentationer, simulationer och så vidare. Men det kan även vara tjänster som kan användas för att utveckla, använda eller sprida innehåll. Det kan handla om wikis till exempel, eller söktjänster, Twitter, Facebook och så vidare. Och här i Sverige har det än så länge inte hänt så där jättemycket när det gäller digitala lärresurser i undervisningen. Men, och ett viktigt skäl till det kan ju vara att undervisningen fortfarande framförallt är centrerad kring läroboken och att det handlar om att förmedla kunskap utifrån den. Men om vi tittar i Lgr 11 som då är den senaste läroplanen för grundskolan så säger man där att elever ska och lärare bör ha tillgång till moderna lärverktyg som behövs för en tidsenlig utbildning. Och det sägs även att varje elev ska efter genomgången grundskola kunna använda modern teknik som ett verktyg för kunskapssökande, kommunikation, skapande och lärande. Så man kan alltså säga att undersökande arbetssätt, lärprocesser, samarbete och gemensamt skapande börjar få en lite större roll i de här styrdokumenten. Och betoningen av skolbibliotekets pedagogiska funktion i nya skollagen kan också ses som en del av detta. Och tittar vi i den digitala agendan som regeringen presenterade för några veckor sedan så säger man där att för skolans del så är det styrdokumentens ord som gäller. Och det är en del av skolans uppgift att ge eleverna möjlighet att utveckla den digitala kompetensen de behöver i dagens samhälle. Men de säger också att det är huvudmännen, alltså kommuner och friskolor som ansvarar för att det här verkligen blir genomfört. Och de strategiska utmaningar som finns då som rör till exempel infrastruktur och digitalt undervisningsmaterial, och det ska hanteras av huvudmännen och av marknaden. Och skolinspektionens uppgift är att granska att styrdokumenten följs. Men som vi ser det här så är det viktigt att det blir en större medvetenhet om öppna lärresurser och det värde som de kan ha nu när undervisningen ska utvecklas i en annan riktning. Och det är en viktig del av det förändringsarbete som krävs helt enkelt. Så det är därför som vi i nätverket DELA arrangerar det här panelsamtalet idag och även en större seminarieserie som pågår på nätet. Men om vi då dyker direkt ner i dagens diskussionsfråga så kan vi börja med att säga att de som har mer traditionell syn på undervisning och lärande, de menar ofta att det finns inget större behov av öppna digitala lärresurser. Och det är ju ganska naturligt för man menar att undervisningen i grund och botten handlar om att förmedla ett balanserat och välstrukturerat innehåll så bra som möjligt, så är det svårt att se någon större mening med detta. Då räcker det ju att man liksom har mer bok för bok. Alltså man tar digitaliserade läromedel från välrenommerade producenter så har man ju det som behövs helt enkelt. Men om man tittar i styrdokumenten, om man lyssnar på det som sägs i
digital agenda och det som finns i Skolinspektionens uppdrag, så kan man ju se att man börjar peka i en annan riktning, som jag sa. Och då behövs det ju andra sorters lärresurser än enbart digitala läromedel. Och både lärare och elever måste börja tänka på helt andra sätt. Så vi kan börja med att ge ordet till Margareta Hellström från KTH. Så kan hon säga lite grann om vad hon tycker om detta. Tack Stefan. Jag skulle vilja säga att det här med öppna lärresurser och också satsningarna på NTN och, som du tog upp, brister i infrastrukturen när det gäller att använda den nya tekniken, är en demokratifråga. Och det är därför väldigt viktigt att vi får en nationell strategi. Vi ser idag att det blir större och större klyftor mellan de elever och lärare som har tillgång till tekniken och som kan skaffa in, köpa in från läromedelsföretagen de här digitala läromedlen eller moderna läromedel av olika typ. Det kan ju vara även böcker. Men problemet är det att det är, varje kommun så är faktiskt skillnader, stora skillnader mellan skolor. Och det är bara 170 av nästan 300 kommuner som har en sån här en-till-en-satsning. Så det räcker ju inte heller bara med att man har datorer och att man har tillgång till trådlös nät och bärbart och så vidare. Utan man måste ju också kunna använda det här på ett didaktiskt och pedagogiskt sätt. Och det vet ni väl att alla vill ha utveckling, men ingen vill ha förändring. Och det finns inte riktigt tid till de här förändringarna, att lära sig ett helt nytt sätt att jobba på som lärare och som elev och student. Och mitt sätt att använda öppna lärresurser är ju det att jag försöker lära andra hur man kan göra och få igång en diskussion runt det. Och då driver vi två stycken nätkurser på KTH. Så förutom att undervisa KTHs lärare, jag är alltså pedagogisk utvecklare på KTH Learning Lab. Och vi har ju 1500 lärare på KTH som inte heller kan det här, de stora flertalet. Och vi har också infrastrukturproblem och problem med att det lärare skapar inte alltid läggs ut öppet, tyvärr. Men jag utbildar också tillsammans med mina kollegor ytterligare 700 lärare idag runt om i Sverige. Och det är kurser som är öppna, just in time. Du kan börja imorgon. Du får totalt 16 högskolepoäng om du går båda kurserna. Men det absolut viktigaste är att du får träna och se hur andra jobbar också. Och de har blivit väldigt populära de här. Och det är ju gratis fortbildning för lärare. Jag har faktiskt en hel skola där alla lärare går. Och då börjar man ju jobba på ett helt annat sätt. Så det är väldigt viktigt när man får de här utrustningarna att man också får stöd och hjälp att komma vidare. Det hjälper ju inte att man har en digital tavla i klassrummet om man inte vet hur man ska använda den. Och har man aldrig sett några bra exempel på det här, då har man ännu svårare att tänka vidare. Därför så bygger vi våra kurser helt på öppna lärresurser. Och vi vill ju också visa hur mycket det finns. Till och med all kurslitteratur är i den här grundkursen då, som det ligger en broschyr här ute om. Det är kurslitteraturen och också öppna lärresurser. Det är också öppet. Ja, då tackar vi så mycket. Då ger vi ordet till Fredrik Paulsson. Så kan du spinna vidare här på det här spåret. Ja, det där håller jag ju med om givetvis. Men jag tror att man måste göra skillnad på grundskolan och högskolan i det där fallet. För att det finns helt andra barriärer när det gäller grundskolan. Du har till exempel en språkbarriär som inte finns på högskolan. Det finns väldigt väl utbyggda system för att söka och hitta öppna lärresurser internationellt, resurser på engelska. Medan det i Sverige inte alls finns samma system för att söka och hitta. Och det gör att det är väldigt svårt för skolan att få tag på de här resurserna. Man hittar dem helt enkelt inte. Ja, då lämnar vi ordet till Marie Karlsson. Du kan fortsätta ge in din och förlagets syn på det som vi pratar om. Alltså, jag är ju alltså också gymnasielärare från början, svenska och engelska. Men jag har ju också en lärares infallsvinkel på det här. Och det är ju, alltså för mig är det ju fullständigt självklart att om man tittar på alltså att förlagsframställda lärare, väl tryckta eller digitala, självklart kompletteras i undervisningssituationen av sånt som lärare gör, hittar, utvecklar tillsammans på egen hand. Och det är ju också, alltså det är ju så det fungerar och det är så det ska vara. Och min bild när man då säger att
att svensk skola är väldigt läromedelsstyrd. Då kan det möjligen, alltså möjligen i matematik på högre stadie känner jag, men annars är min erfarenhet att svensk skola är väldigt elevstyrd. Alltså det är ju, alltså läraren jobbar ju för och med sina elever idag faktiskt, och så ska det ju också vara. Sen handlar det ju om att hitta gemensamma strukturer och ett relevant stöd i tryckta och digitala läromedel, så att man inte som lärare måste jobba ihjäl sig genom att ta fram, att leta fram sådana här saker, utan det läraren är liksom den levande dynamiska länken av kött och blod i situationen. Och det är det som vi så att säga gemensamt måste skapa, en vettig arbetssituation så att läraren kan göra det som bara en lärare kan göra. Det är ju det som är den gemensamma utmaningen. Det är liksom mitt perspektiv på det här. Det handlar om en, så att säga, en samexistens. Läromedelsförlagen tar både fram det som liknar lärresurser, alltså bits and pieces, alltså en animation om Pythagoras sats, det kan vi definitivt också framställa och gör. Samtidigt som vi också, vår kärnkompetens, det är ju att se ett kursplananpassat stoff, matte A eller vad som helst. Och hur man får in det här i huvudet via en lärare och en lärsituation på en elev som kan se ut på väldigt, väldigt många olika sätt. Så att vi måste ju föra det tillbaka till uppgiften, samhällsuppdraget. Vad vi gemensamt jobbar med, och sen så att säga se vad vars och ens ansvar är i den här nya bilden. Just det. Lite flummigt, men ja, nej, det låter bra. Då tycker jag vi dyker rakt ner i skolans värld och ger ordet till Björn Kindenberg. Ja, tack. Jag vill först anknyta till det som sades här om att det är viktigt att göra skillnad mellan förhållandena i grundskola och förhållande på högskola. Det tycker jag man ska understryka igen. På högskola så oftast så får man ju förutsätta att studenterna kan söka information. De elever jag har på grundskola, de behöver ju lära sig söka information. Så det är ju liksom helt annan typ av lärresurs. Att bara lägga ut en föreläsning eller vad som helst, det hjälper liksom inte på samma sätt som för en vuxen, på ett annat sätt ansvarstagande student. Så det vill jag säga. Sen vill jag också säga här om lärresurser, hur de används, öppna digitala lärresurser eller vad det nu var då i skolan. Det vill jag ju säga, jag vill säga så här att jag tror inte att det handlar så mycket om det här med att man har en traditionell syn på kunskap. Jag får i alla fall liksom fundera lite på det, för man kritiserar ju också skolan för att den har en nästan för flummig eller liberal syn på kunskap, och eleverna sitter ute i korridoren och häckar och kanske genom en dator och Facebook och samtidigt. Det är ju, och å andra sidan så, ja, så samtidigt i den här beskrivningen av skolan så följer lärarna läromedlet extremt traditionellt och så vidare. Jag tror så här att lärare använder öppna digitala, eller i alla fall lärresurser, i den utsträckning de har, ja, det är effektivt att använda det. Och tyvärr är det ju oftast så att det är effektivare att till exempel titta på bilderna i boken och samtala med dem, eller samtala kring dem. Det är effektivare att läsa texten som hör till. Den är ofta skriven av någon som har skrivit för målgruppen, så att säga. Det kan vara effektivare och mer lustfyllt att ta fram papper och penna och måla färger och allt det här. Och om vi nu bara ska titta på att om eller målet att använda öppna digitala lärresurser blir något sorts självändamål, då har vi missat det här med vad det är vi vill att eleverna ska lära sig också då. Så det är lite reflektioner. Vi får väl återkomma kring sånt. Ja, men då kan vi väl se vad Mats Pertoft har att säga från Miljöpartiets perspektiv i det här. Ja, tack. Och jag kan väl ta upp tråden som jag tyckte var väldigt intressant av Björn Kindberg här. För att just den här frågan, jag är alltså själv lärare i botten, och senaste året har jag stått ett antal gånger i klassrummen och tycker att vi måste ställa oss frågan just det här, vad är det som är effektivt för en lärare? Och vad är det, men det är ju inte bara det vad som är effektivt i klassrummet, utan hur kan vi förbereda eleverna, alla, att alla har en kompetens att leva i en digital värld som de kommer att leva i när de lämnar skolan? För framtidens värld är digital, och du förutsätts behärska det här. Och nu tänker jag kanske inte så mycket på eleverna, men jag tänker tekniska kunskaper, utan jag tänker framförallt på omdömesförmågan.
Alltså, vi har ju gått, vårt samhälle har ju gått från en värld där läraren hade kunskapsmonopolet till en värld där det inte finns ett kunskapsmonopol längre. Däremot finns en hel del kunskap av ganska tvivelaktig karaktär. Och den stora uppgiften för elever är ju idag, hur ska de kunna välja och vraka i Wikipedia eller på nätet? Vad är trovärdigt, vad är inte trovärdigt och så vidare. Och det är ju en del, en grundläggande del av det fundamentala läraruppdraget. Att kunna, som inte tidigare, förr i tiden, var ett sådant stort problem. Och där tror jag att där är ju frågan om kvalitetsmärkning och digitala lärresurser ganska intressant. För det måste man, det är det som blir liksom frågan i klassrummet. Sen den andra frågan är ju tillgången som flera var inne på här. Och där jag tror att vi måste politiskt också hitta en framtidsinriktad lösning av upphovsrättsfrågorna. För likadant som vi har haft hela med fildelningsdiskussionen som egentligen inte har löst ut. Utan man har liksom backat tillbaka och stängt. Och den frågan finns ju inom läromedelfrågan också. Så att det här är två bitar där jag tror att man måste tänka framåt. Och vi måste tänka just, vad är det i klassrummet som är det viktigaste? Och som sagt, jag är inne på det här. Omdömesförmågan hos eleverna måste utvecklas på ett helt annat sätt än tidigare för den moderna skolan. Ja. Då lämnar vi ordet till Karin Åseby. Om du skickar vidare. Ja, många kloka ord har sagts här hittills. Vad kan jag tillföra för någonting nytt här då? Jag jobbar alltså som gymnasielärare i samhällskunskap och historia. Och min största erfarenhet av gemensamma öppna lärresurser är att jag skapade ett koncept som heter Ungdomsparlamentet, där syftet var att just göra politik intressant för alla i samhället och försöka lära ut egentligen demokrati, retorik, källkritik, analys av samhällsfrågor på ett roligare och mer konstruktivt sätt än vad vi brukar göra från katedern, genom att helt enkelt praktiskt genomföra politik, rösta fram frågor, skapa motioner, debattera motioner. Och hela det här projektet som vi genomför i Värmdö kommun och i Stockholms kommun har visat sig vara väldigt framgångsrikt. Och där delar vi alltså hela läromedlet med alla de som deltar. Och det ligger även öppet för resten av världen. Och syftet med det var egentligen helt enkelt att vi samarbetade mellan så många olika skolor så det fanns ingen annan möjlighet. Just, vi hade en möjlighet att skapa en inloggning, men demokrati ska inte stängas in, demokrati är inte tanken att man ska begränsa, utan vi tänkte snarare, ja, men är det någon annan som vill göra det här så får de gärna kontakta oss så kan vi se vad vi kan hjälpa dem med. Så det var där jag började min tankeresa, kan vi säga, med gemensamma lärresurser. Och jag har kommit väldigt långt i att tänka, varför inte hela tiden arbeta med öppna lärresurser? För i skolans värld, gymnasieskolans värld, är vi så extremt vana vid att stänga in oss själva i våra egna kurser med våra egna kompetenser och sen inte dela med oss av varandra. Och någonstans så tycker jag att japanska mattelärare är en förebild där de jämför lektionsupplägg med varandra, diskuterar pedagogiska vinster och förluster med olika upplägg. Och där man är helt öppen med vad man gör. Och det så skulle jag vilja ha det, inte bara på min skola, men även mellan andra skolor. För jag tror att vi har väldigt mycket mer att lära om vi delar med oss av varandra. Och om vi får, höll jag på att använda ett fult engelskt ord som man inte får använda, men outa, visa upp vad vi gör för någonting. För om vi måste visa upp vad vi gör så kommer vi också känna stolthet över den produkten vi lämnar efter oss och vill visa våra spår på med ett högt buret huvud, och då tror jag vi presterar bättre resultat. Och sen så kan vi då göra det ännu bättre när vi får respons från någon, för då ser helt plötsligt omvärlden vad vi gör. Och det är väl en av de mest sorgliga bitarna i vår lärarhistoria, att vi gör otroligt mycket bra saker vi lär, men ingen ser vad vi gör förutom våra elever. Så vi går genom livet och får aldrig cred egentligen för vår fantastiska pedagogiska kompetens. Och jag är trött på det. Jag vill umgås med fler lärare som tänker som jag och som inte tänker som jag.
Jag vill ha opposition, jag vill ha dynamik, jag vill ha samtal, jag vill ha reflektion. Jag vill bli bättre. Så ser jag på det. Så att för mig är det en kvalitetstankebana som har satts igång här med hela det här med öppna lärresurser. Så det kanske var lite nya aspekter på det hela. Då tackar vi för det. Och så ger vi ordet till Mikael Damberg. Ja, jag vill hänga på det sista som Karin sa. Jag tycker det är oerhört klokt. För när vi tittar på vad som kännetecknar de mest framgångsrika skolsystemen i världen, då har man lyckats skapa ett samtal mellan lärare om vad som driver undervisningen och vad som fungerar i klassrummet. Man har byggt sån tid, sån process som gör att man leder vidare. Man reflekterar över sin egen undervisning, man får andra lärare som reflekterar över sin undervisning och man lär varandra och man skapar någonting ihop som blir bättre till nästa gång. Den lärande processen finns ju enorma möjligheter med den här digitala tekniken att jobba med öppna lärresurser som en lärande organisation skolan borde kunna vara. Och då begränsas det av en del saker idag. Mentalt tror jag är den största låsningen, både i skolans värld och så. Men det finns också en del legala hinder. Vi har olika resurser som idag inte riktigt kan användas, men skulle kunna användas. Jag talar med Fichtelius vid olika tillfällen om utbildningsradions enorma utbud av möjligheter som skulle kunna användas i skolans ram. Men där de bara får lägga ut en viss tid och då blir det inte riktigt möjligt att jobba med det i skolan. Så det finns enorma möjligheter att jobba med det här. Men det krävs ett målmedvetet arbete, för den stora risken jag ser just nu det är att svensk skola förstår på något sätt att det här med digital teknik är liksom här för att stanna. Det här påverkar hela lärandet, det kommer att påverka framtidens skola. Så det betyder att mängder av skolor investerar nu i datorer eller i smartboards eller i andra tekniska lösningar. Men man hänger inte med att bygga infrastrukturen runt omkring. Och då blir det en effektivitetsfråga. Precis som Björn var inne på. Har jag som lärare tid och möjlighet att bygga hela det här konceptet så det funkar i den här digitala världen? Eller är det så att vi faktiskt gemensamt skulle kunna bygga en del system? Vi kan lära av andra. Det finns ett nationellt ansvar för att bygga en struktur och en infrastruktur för kunskap på det här området. Som borde finnas i en digital agenda för Sverige, naturligtvis. Men om vi ska vara ärliga i det här rummet så är ju inte det här en prioriterad fråga i utbildningspolitiken i Sverige idag. Det här är ju någonting som drivs underifrån av kommuner som tycker att det är viktigt, av lärare som är engagerade. Det är inte så att vi har en utbildningsminister som säger det här är en del av det lärandet vi måste skapa och då har jag ett ansvar på nationell nivå att stödja en sån utveckling och förebygga de digitala klyftor som nu håller på att växa fram i utbildningssystemet. Och jag säger inte det här därför jag tror att det här kan ta över lärarrollen. Absolut inte. Därför jag tror att lärarrollen är central i det här. Och man kan inte bara gå över till att söka kunskap på internet och så. Det tror inte jag på. Men däremot att faktiskt bygga en struktur för lärarna så de kan jobba med de här resurserna på ett smartare sätt än idag så de har tid och möjlighet att lägga undervisningen och bli bättre. Det tror jag är den stora utmaningen vi har i svensk skola och det skulle också staten behöva ta ett visst ansvar för. Nu har vi gått laget runt. Är det någon som har någonting att tillägga lite mer allmänt innan vi går vidare? Jag kan väl bara säga att vi skulle till exempel aldrig kunna bygga de här kurserna utan att använda öppna lärresurser. Och vi samlar ju hela tiden på det här och försöker sprida det. Och det gör ju också att man kan på något sätt fånga upp olika lärstilar. Det finns alltid någonting som passar alla. Men det allra viktigaste är att alla som går de här kurserna bloggar om sitt eget lärande och delar med sig av det de kommer på och hur de jobbar. Så det blir ett lärande nätverk på samma gång. Och kanske det allra viktigaste är ju det att alla är med och skapar öppna lärresurser, även eleverna. För då får man naturligt in det här med källkritik, med vad får man och får man inte göra på nätet. Och det finns ju något som heter Creative Commons idag. Där man faktiskt behåller sin upphovsrätt. Många tror ju felaktigt att man ger bort den. Men i och med att man licensierar någonting man har skapat under en Creative Commons-licens så stärker man sin egen upphovsrätt. Men man talar samtidigt om hur man kan dela med sig av det här till andra. Vad de får göra och det blir mycket lättare att jobba tillsammans. Vi lägger ju ut också stora delar av det här kursmaterialet för vi vill jobba och leva som vi lär. Och att vi inte har lagt ut mer beror på att det finns också en konkurrens mellan högskolor men vi håller på och struntar i det nu, för vi tycker det är viktigt att det sprids. Ja, då ger vi ord till Björn Kinneberg, sen är det Fredrik och Mats Pertoft. Ja, jag vill haka på lite. Jag känner mig öppna digitala lärresurser. Man pratar på två nivåer. Liksom. Det ena är om det ska vara öppna digitala lärresurser riktade till eleverna.
ungefär som när Khan Academy, att man filmar sina genomgångar eller lägger ut material och så vidare och så vidare. Och vilken elev som helst kan gå in och titta. Det tror jag är bra. Jag tror det har gjort världen en stor tjänst. Samtidigt som det gynnar mest de elever som är liksom studiemotiverade, duktiga och har hjälp hemifrån. Så är det ju. Men sen har vi pratat om en annan sak som jag tycker egentligen är ännu intressantare. Det är de här digitala, öppna digitala lärresurserna för oss lärare emellan. Att vi skulle kunna ha nytta av det också. Och nu nämnde vi den här japanska lesson study-metoden som har satt i system så här japanskt, liksom metodiskt, kvalitetsutvecklande, Toyota, allt det. Alltså att med tiden gradvisa förbättringar och lära av varandra dag för dag för dag, generation för generation. Så ungefär utveckla läraryrket. Det är det jag tror på. Och det är, lesson study är ju inte i sig någon öppen lärresurs, för det är väl ingen som har sett någon filmad japansk lärare liksom. Så att det är inget som jag kan lära mig av. Men jag vet ju, jag råkar också känna till att i Kina har man ju så här system med expertlärare som har inför en öppen ridå, liksom ett klassrum som har en publikrad längs ena långväggen, så har en lärare en lektion och andra lärare och föräldrar och så vidare studerar hur den här läraren lär ut det här. Och det här skulle ju kunna kombineras med teknikens hjälp och en lesson study, allt det. Men det är dit jag vill mycket mer, för att jag tror att det finns jättemycket liksom resurser. Vi har nämnt, allt är ju i princip en öppen digital lärresurs. Allt från Facebook till en, ja, bara en lektion.se-lektion som ligger där. Så ja, jag är jätteglad för att det pratas nu mer om det med infrastruktur och systembygge och de här gradvisa förbättringarna som kan komma där. Ja, då ger vi ord till Fredrik. Ja, jag vill gärna understryka det Mikael sa här just om gemensam infrastruktur och vikten av det. Jag tror att det är en absolut förutsättning för att det här ska kunna lyfta ordentligt. Och det blir helt ohållbart att hålla på att göra samma saker 290 gånger. Framförallt är det misstag man gör, men även när man gör rätt så är det ohållbart. Och jag tror kanske inte att det stora jobbet ligger i att bygga gemensamma system, utan det stora jobbet ligger i att jobba med gemensamma tekniska standarder där det finns en uppsjö för just lärande. Och där finns det ett väldigt stort konsensusarbete som man måste jobba med. Som visserligen redan är påbörjat, men det krävs en väldigt massa arbete för att det faktiskt ska komma på plats infrastruktur som lyfter det här ordentligt. Så var det väl Mats som var nästa. Tack. Jo, jag är också inne på det här och blev lite inspirerad av Mikael. Vi har ju båda haft debatter i riksdagen, till exempel när man la ner Myndigheten för skolutveckling, där vi ställde frågor till alliansregeringen. Vem har nu det nationella ansvaret för utvecklingen i skolan? Svaret var ingen. Och det är ju det som vi ser här. Alltså, tala om digitala klyftor eller tala om överhuvudtaget kunskapsklyftor i den svenska skolan. När vi ser ju framför oss, alltså ni som lyssnar här är ju med. Många skolor är med, många lärare är med. Men det finns de som inte är med och som inte tänker på det. Och det är ju de som är de viktigaste egentligen. Det är ju inte de redan frälsta som vi ska få med i det här. Och då handlar det om att hitta, jag tror inte heller på stora systembyggen, men jag tror att det finns ett behov av ett nationellt ansvar, en nationell strategi kring tydlighet. Var hittar du lösningarna? Var hittar du möjligheterna så att vi i framtiden kan kommunicera och ta del av erfarenheten från alla nätverk och alla skolor i Sverige på ett tydligt ställe? Där man kan förmedla med varandra och hitta det som bäst passar sig. Och det är ju det som skulle behövas, nämligen en nationell IT-strategi för skolan. Tack. Ska vi se, det var väl Mikael först som ordet. Ja. Jag tror inte jag var först, men jag kan ta ordet när jag får det. Men jag tror att jag är för en nationell IT-strategi för Sverige. Jag tror att det behövs för skolan, därför att det är så många frågor som hänger ihop och som måste lösas. Däremot så tror jag inte vi ska gå så långt så att det finns ett ställe att söka kunskapen på, för det kommer att växa ut nya saker. Men det du är inne på, att bygga tekniska system som man liksom standarder som folk vet vad som gäller och så. Det jag som inte kan där förstår att det är viktigt om man ska få en utveckling. Men man skulle kunna vända på resonemanget lite grann och fundera igen kring vad är det för möjligheter i det här som finns. Och det jag skulle säga, det här lesson study som du var inne på också, tala om lite tydligare. Tänk om vi kunde se att vi har problem med matematik idag, eller hur? Det vet vi att svensk skola har problem. Vi har tappat nästan ett årskurs kunskaper på 10 år i matematik, give and take.
Och då är det ju saker och ting som svenska elever har lite svårt att lära sig. Och det finns få ämnen som skulle kunna illustreras på så sätt, skulle kunna fånga killarnas intresse för matematik. Faktiskt med rörliga bilder, att faktiskt få det här att hänga ihop på ett annat sätt. Men det här kan man inte bara plocka ihop som enskild mattelärare och säga att jo, men nu gör jag det här. Nu bygger jag mina system själv. Jag tror att det blir ganska svårt att göra. Men jag tror att vi skulle kunna hjälpa varandra och det skulle kunna gå att utvärdera. Både utifrån lärresurser som finns redan idag, men också så att professorer och andra som kan pedagogik kan säga det här var väldigt smart upplagt, så man inte gör felsut när man gör läromedel. Men också kopplat till eleverna, det här var bra läromedel, det här var ett spännande sätt att lära sig på. De kan få ange det. Läraren kan säga det här verkar funka i mitt sätt att undervisa, men jag hade problem på det här området för jag fick inte riktigt med mig dem i diskussion eller vad det nu kan vara. Tänk att få läromedel som man faktiskt kan kommentera och utvärdera så som det börjar komma på läromedelssidan också. Det är ju en enorm utveckling där läromedlen inte blir så strikta formella utan som en del av en lärprocess framöver också. Det ser jag som en enorm möjlighet. Egentligen borde ju våra lärarhögskolor vara pionjärerna i detta. Jag har sagt vid olika tillfällen att jag skulle vilja att lärarhögskolorna tävlade med varandra att utforma de mest spännande digitala lärverktygen och skulle de tävla mot varandra och se vilka som funkar bäst i klassrumssituationen. Jag känner inte riktigt att lärarhögskolorna är där idag. Tror du att vi Marie kommer att ta oss? Absolut. Det är himla många saker jag skriver hela tiden just för att det är så otroligt mycket bra saker som sägs och att vi på många sätt säger samma sak, men jag ser att vi sitter med en liten bit av kartan eller facit eller vad vi sitter med så att vi skulle behöva prata mer. Men en sak som handlar om, alltså, det är ju den absolut självklara grejen, men det är ju liksom att behovet av att uppfinna hjulet varenda gång man ska ut och cykla är inte så stort som man ibland tror. Om man pratar till exempel om, för att backa tillbaka till lesson study och learning study som gör den svenska tappningen, så finns det ju en fantastisk brittisk, som i min värld då heter produkt, men man kan kalla det för system, som är alltså ett digitalt stöd för lesson study, learning study, som är helt perfekt, som bara skulle gå att importera hur lätt som helst om någon skulle vilja. På samma sätt när vi pratar om kritiskt tänkande så finns det på den internationella marknaden oftast i och för sig tryckta, men dock produkter som handlar om thinking skills, som är en stor grej i nästan hela övriga världen utanför Sverige och Norden, kan man säga. Och sen det som Karin säger är också superintressant, som anknyter till, för så himla mycket av det vi säger när det handlar om lärarrollen, när det handlar om hur det borde vara, det finns ju alltså i någon mån om man pratar om hur, alltså processen för hur läromedel tas fram. För när du står och önskar dig stora, jättestora resursbanker digitalt i matematik, då kan man säga att det finns... Om man går in på lektion.se så kan det hända att det finns något förlag som har en väldigt bra grej där till exempel, som ligger ute nu på lektion.se just för att kunna titta, kommentera och så vidare. Som är precis där du efterlyser. Lite grann min förbannelse att börja genom livet, det är att liksom folk säger, men om det bara funnits. Och jag säger, men det har funnits sedan 1995. Och det här problemet med karriärvägar för lärare och att liksom, man kommer inte ut och ser saker, man delar inte kunskap. Alltså problemet är detsamma om man tänker på våra författare. Alltså läromedelsförfattare, sådana som gör tryckta och digitala läromedel. De är ju alltså, jag skulle säga, superpedagoger, otroligt asduktiga lärare som jobbar ihop i nätverk, som jobbar med vår försorg med granskare. Alltså det kan vara 100 lärare som har haft kontakt med varandra kring någonting som vi är beredda att kalla för ett läromedel. Alltså processen för lärares samverkan så att säga finns redan där och får så lite cred. Författat, precis det Karin säger, om man gör allt det här och dessutom blir definitionsmässigt... Om man inte ens får cred för den processen, om man får sitt namn på ryggen av en bok och heter Ulf Jansson eller Christer Lundfall eller någonting, är det inte något som är väldigt snett? Alltså om inte lärares kompetens och lärares möjlighet att utveckla sin egen verksamhet får mer cred, för att apropå onödiga engelska ord. Alltså det tror jag är ett större problem. Alltså respekten för detta är ett större problem än infrastruktur i bemärkelsen bredbandskapacitet. Sen finns det många andra problem också, men just det där med lärares samverkan och den plats det får ta, i vilken skepnad den är, det är ett jätteproblem. Det var något om det. Det låter vi Karin komma till tals. Jag måste bara spinna vidare på det där, för jag tror att det är... Jag tycker det är ganska skrämmande faktiskt, för det finns ju väldigt mycket kunskap där ute. Det finns otroligt mycket fortbildning man skulle kunna gå, det finns... bra förebilder, det finns föreläsningar som ligger ute, men i lärarverkligheten så saknas tiden.
För att jag håller på och jobbar med mina elever så oerhört mycket av min resterande tid. Jag tror att ni alla känner igen nu som är lärare. Att man jobbar väldigt mycket med rättning, med förberedelser av lektioner och med elevuppföljning. Och planeringstid på skolorna är rätt så, i alla fall min erfarenhet är att det är rätt så lite, ges rätt lite utrymme för just den pedagogiska planeringen. Och jag vet inte en enda lärare, jag har varit lärare nu i 12 år, jag vet inte en enda lärare som inte säger vi vill ha mer pedagogiska diskussioner på skolan. Vi vill inte bara få information, vi vill ha pedagogiska samtal, vi vill ha inspiration från de bästa, vi vill bli uppdaterade på det nyaste, för det hinner man liksom inte göra. Och man kanske har en timme i veckan där man överhuvudtaget jobbar med det. Och då ska man då ta i beaktande att det alltid är någonting, någon ny reform som ska förberedas eller som slopas, som faller, som man förbereder sig inför, eller någon som man ska sjösätta. Och då tar det ett år minst i anspråk av all pedagogisk utvecklingstid. Så var finns den tiden då att jobba med det nya digitala tänkandet? Det är ett problem, och jag vill inte skylla på några rektorer här, för de gör nog så gott de kan, men det finns ett planeringsbehov av Guds nåde i skolan, ett diskussionsbehov som vi inte liksom tillfredsställer. Och jag vet att lärare vill prata om de här sakerna. Jag är helt övertygad om det. Det är bara att inte vi riktigt får utrymme för det i våra vanliga tjänster. Så det är, jag tycker, väldigt viktigt att poängtera. Ja, jag vill bara instämma i föregående talare helt och hållet. Alltså, det finns ju öppna digitala lärresurser, men det finns ett underutnyttjande av dem. Och jag tycker, om man ska göra det, förenklar det väldigt mycket. Istället för att satsa 1 miljard på att liksom, på utveckla nya digitala lärresurser, så satsa 1 miljard på att lärare ska få tid till att använda de digitala lärresurser som finns. Ungefär som, ja, precis som du sa då, helt enkelt. Ja, så det var bara det jag ville upprepa. Tack. Ja, man kanske kan knyta an lite grann här. Om vi vänder oss till Marie Karlsson här, kanske läromedelsbranschen skulle kunna tänka nytt kring sina verksamhetsområden och affärsmodeller. Kanske hitta andra stöd att hjälpa lärare att undervisa på nya sätt. Kan det vara någonting som ni kanske kan... Ja, alltså vi kan ju egentligen göra vad som helst, alltså utifrån vår kärnkompetens som handlar om alltså att så är det ju. När man tittar på affärsidén längre fram, så handlar det ju för vår del om liksom vad förlaget 2.0 är. Och det kan jag, eftersom jag ser några av mina branschkollegor i publiken, ska jag inte avslöja allt så mycket om hur exakt jag tänker. Men det är ju, alltså förlagslogiken är ju en helt annan, även om jag måste också bara spela in att just det där, när man säger legala hinder, då säger man det för att det låter bra, inte för att man nödvändigtvis har tänkt så det knakar, om ni ursäktar mig. För alltså copyrighten och Creative Commons, om man förutsätter att en kunskapsekonomi, som det ju faktiskt handlar om, alltså om vi är överens om att vi ska ha en ekonomi överhuvudtaget, alltså att penninghantering, och att mycket kommer handla om att köpa och sälja förmedling av kunskap, enkelt uttryckt, då måste vi också ha en reglerad copyright, det vill säga att det Karin lägger 1000 timmar på att göra, det kan jag inte bara sno, utan det måste hon ha någon typ av betalt för. Sen finns det andra som kan ha en annan typ av verksamhet där det ligger helt i intresset att reglerat eller oreglerat lägga ut det. Så jag menar, upphovsrätten så som den ser ut och Creative Commons-logiken som är briljant ger ett jättestort utrymme. Det är inte den som hindrar, det är när vi tänker slarvigt som vi säger legala hinder och somnar om. Alltså, det finns så otroligt mycket som går att göra, som du säger, i den nya förlagsrollen med den kompetens som läromedelsförlagen besitter. Så du har absolut helt rätt. Sen så kan det, alltså, det finns hur många sätt som helst att betrakta detta. Ja. Men vad vi än gör, så gör vi det tillsammans med Sveriges lärare, för det är nämligen de som utvecklar våra produkter. Så det är egentligen bara det som sätter gränsen. Ja. Om du gör mikrofon till Fredrik, där han hade en kommentar. Mm. Jag tror att det finns en nisch för förlagen just att paketera öppna resurser. På samma sätt som det finns företag som lever på att paketera öppen programvara. Och det kan vara både paketering av enbart öppna lärresurser, men även paketering av en kombination av öppna och kommersiella lärresurser.
om man bara ska säga, alltså första steget där, det är ju det att de, alltså bara superbusenkelt uttryckt, första steget är ju att man öppnar de digitala produkter som finns, som ofta beskrivs som liksom hermetiskt tillslutna. Det logiska steget är att det alltid går att länka dem. Alltså de digitala böckerna går ju alltid att lägga en länk. Alltså, och sen kan man ju som sagt vara bli expert på att aggregera och sälja länkar eller länk. Alltså, så du har ju helt rätt i det. Men det viktiga här idag är också att det är öppet, att man liksom kan utveckla det vidare utan att man bryter mot... Absolut, och det är ju, och det är ju bara så enkelt att som sagt vad det Karin gör på sin kammare för 1000 timmar och vill ha en upphovsrätt på, det kan vi inte alla ta och kladda in i och sprida fritt för vinden. Men alltså i logiken ryms, så länge man vet vad man håller på med, ära den som äras bör och pröjsa den som pröjsas ska, då funkar det här. Så det är inte så svårt som det verkar, höll jag på att säga. Inte för mig. Jag tror att det mesta vi talar om här kommer ju handla om liksom att utveckla ett koncept för en lektion eller för ett ämne eller för ett tema som kanske inte kommer kräva 1000 timmars arbetstid, men som kommer att lägga lite engagemang från en lärare som hittar ett väldigt bra koncept. Om man vill dela med sig av det och fler vill utveckla det och man ser det som sin grej. Det svåra är väl att idag så finns det ingenting som värdesätter det. Inte i ett avtalskonstruktion, men man får inte den cred i systemet för att man har gjort det här jobbet. Man kanske inte heller får den cred av sin skolledning som säger att det här var bra jobbat, det här sätter vår skola på kartan, nu fixar vi ett samarbete med flera andra skolor som gör att vi kan utvecklas ytterligare i undervisningen. Och det tycker vi är så pass viktigt så att det syns nästa gång vi löneförhandlar med dig att du har tagit det här initiativet. För det är ju någonting som handlar om att utveckla undervisningen. För ett tag har det ju varit så att en lärare som har fått utveckling av lönen måste göra någonting annat. Planera schemat, fixa ombyggnation av matsalen eller någonting sånt. Snarare än att diskutera hur man utvecklar undervisningen. Så jag ser en möjlighet här och det kan ibland handla om att man måste få pengar och avtal för det. Men jag tror att den stora delen av den här undervisningsdrivna delen kommer kanske inte att handla om att vi ska köpa och sälja min senaste fysiklektion till dig. Det tror jag vore att lägga hinder i vägen för en fantastisk utveckling som skulle kunna skapas här, där man får cred, att man får också en väldigt stolthet. Flera andra lärare tyckte att mitt koncept var så bra så att de faktiskt tog till sig av det. Det ger ju en enorm tillfredsställelse. I alla fall om jag skulle som politiker få höra att folk tog till sig av det jag sa, får jag en enorm tillfredsställelse av det. Jag tror att... Ja, men kanske inte betalt för att de lyssnar på vad jag sa, att jag var bra. Sen har jag lagt ner väldigt mycket tid och vill ha betalt för det naturligtvis. Men, alltså jag tycker bara att man inte bara hamnar i det här köp-sälj-resonemanget så att allting som har med det här ska köpas och säljas. För jag tror inte att det är bara drivkraften för bra lärare. Jag vill bara säga kort att jag tror att lärare, precis som du säger Mikael, de vill faktiskt att andra ser vad de håller på med. Jag tror att mycket hellre än att få 10 000 kronor från ett förlag för att jag har skrivit en bok, så vill jag att andra lärare hjälper mig att utveckla det material jag har tagit fram vidare och lyfter på upp hur de har använt det. Och den feedbacken är oftast värd mycket mer än de där pengarna. Så jag tror att om vågar vi öppna det, så tror jag vi dels så vinner vi att vi får massor med goda exempel, och dels får vi ju då mycket mer cred för det vi gör. Och så behöver vi inte uppfinna hjulen igen lika mycket, utan det, vi spar faktiskt tid. Och den tiden kan då användas till utveckling istället. Så det är en win-win, tror jag. Jag skulle bara vilja säga en sak när det gäller effektivisering. Just nu så har vi ju en ny gymnasiereform som vi alla känner till, eller de flesta av oss känner till, som rullar igång i höst. Och som innebär väldigt mycket jobb för många av oss. Där tänker jag så här, varför i hela friden sitter alla gymnasielärare i alla olika ämnen på alla olika skolor och tolkar de här dokumenten på sin kammare just nu själva? Det är för mig ett mysterium. Varför inte detta är ett gemensamt kollektivt kopplat till kollektiv hubb för diskussioner? Vad innebär konkret den här definitionen av ett F, av ett A, etc. Ge konkreta exempel, diskutera de här konkreta exemplen, ladda upp elevarbeten. Man kan ju vara inkognito ifall man vill vara det, för man tycker det är jobbigt. Du kan ju ha ett användarnamn som du inte är, men att du åtminstone får och testar dina tankar utanför ditt kollegium. Vi har ett samtal om det på vår skola. Jag har min kollega Karina här borta som vi försöker initiera såna här samtal och diskuterar och visar varandra. Men vi är ju 2-3 stycken
Det kan ju knappast vara kvalitetssäkring. Alltså, utifrån ett lite mer metaperspektiv. Hur tänker Skolverket där? Varför lämnas vi lärare så ensamma gentemot våra elever? Jag ifrågasätter skarpt vad hur Skolverket har tänkt att det sjösätta den här reformen utan djupare tanke. För det här är någonting som är väldigt, väldigt viktigt kvalitetsmässigt, känner jag. Någon som vill knyta an till detta eller ska vi... Jag vill bara säga kort att på Dela så är det ju väldigt många lärare. Det finns 2400 åtminstone medlemmar idag som just diskuterar såna här saker. Och där kan man ju gå in och bli medlem och öppna ett forum, en grupp och diskutera kanske precis de här sakerna. Precis. Men det finns ju ingen styrning uppifrån eller ingen tanke runt det och det är tråkigt. Jag ska nog inte försöka försvara vad Skolverket gör under den här regeringen just nu. Men man kan väl säga det att vi gjorde en förhandling med regeringen när betygskriterierna var uppe. Och det var en diskussion om hur ska de utformas och var ska man ligga. Och där vi egentligen hade velat haft nationella kriterier så att alla fastställa nationella kriterier för alla betygssteg. Nu blev det inte så. Och då hjälpte vi regeringen i alla fall, för vi kan inte hålla på att ändra betygssystemet var fjärde år. Fram och tillbaka, det blir inte så bra skolutveckling av det. Men då skulle i den dealen så fanns ett tydligt uppdrag till Skolverket att faktiskt ta fram mer av riktlinjer, kommentatorsmaterial till de här olika stegen så att man inte skulle sitta själv och behöva tänka ut allting, utan det skulle finnas elevexempel och annat för att följa hela det här. Så att det var i alla fall en intention att sånt skulle finnas i större utsträckning än tidigare, för att den förra gången vi hade läroplan och kursplaner diskussioner i Sverige, då satt man ju och tolkade kursplanerna i det oändliga och försökte förstå hur man skulle undvika. Så den här gången har man gjort en översyn där man försöker vara lite tydligare både läroplan och kursplaner för att få diskussionerna handla mer om undervisningen. Sen kommer det aldrig bli enkelt. Alltså, nationella styrdokument är alltid svårt. Det kommer alltid behövas någon form av tolkning av detta. Jag tror inte det går att komma ifrån. Men det fanns ändå en sån diskussion att den här gången skulle vi ändå ha mera kommentatorsmaterial. De får inte bara sitta ensamma styrdokumenten här, utan det skulle finnas material vid sidan av som man skulle i alla fall kunna reflektera kring. Jag vet inte exakt hur det har blivit med det, men det var i alla fall en uppgörelse vi gjorde att det skulle finnas med. Ja, och jag tycker det här låter som en otroligt spännande diskussion. Där jag kan se framför mig att egentligen skulle vi ju behöva någonting som vi från Miljöpartiets sida har kallat Lärarlyftet 2.0. Men mer med tanke på att nu kanske det inte längre är att du reser till olika utbildningar och så vidare. Utan att det finns via nätet en digital kommunikation, en diskussion. Där framförallt oroar jag mig här för att vi egentligen återigen segregera den svenska skolan. För det är ju klart, de skolorna där det finns engagerade lärare, där det finns folk som är inne i den här diskussionen, som finns med i de här nätverken, de finns ju där. Men vad händer med de andra som bara halkar efter ännu mer? Alltså målet borde ju vara att åtminstone på varje svensk skola borde någon lärare delta i dessa diskussioner för att kunna förmedla det här vidare. Och att vi då på sikt skapar ett cyberuniversitet egentligen genom den här gemensamma diskussionerna som är på gång. Och det är naturligtvis, jag tycker det var en väldigt bra tanke att där kan man ju, att sånt ska naturligtvis avspegla sig sen också i värderingar, alltså att det ska räknas in i kompetensutveckling och sådana bitar där vi ju har uppenbara problem idag. Och att det här kunde vara en bit av en sån lösning på en framtidens bit. Sen vill jag bara lägga till, innan var vi inne lite grann på det här arbetsbelastningen för lärare. Här behövs det ju en rejäl översyn. Jag håller med alla som är oroade för stat, politiker, lokala och statliga rikspolitiker lägger ju bara på uppgift på lärarkåren utan att riktigt någonsin titta på konsekvenserna. Och det skulle behövas en översyn, för jag tror inte det finns någon lösning som man kan säga, det här gör allting lättare. Hittills har allting gjort det svårare snarare. Så att det borde man titta över rejält. Hur kan man se till att lärarna ägnar mer tid åt det de är bäst på, professionella på, nämligen att undervisa? Ja, först bara en brasklapp känner jag om sådana här diskussioner som, alltså när man pratar om diskussioner på nätet, eller då är det ju lätt att missa att det förs ju jättemånga diskussioner naturligtvis. Som exempel på det du sa.
att imorgon så har vi just en sån diskussion med, kring vad är ett F, vad är ett C, vad är ett A, liksom, apropå Lgr 11. Men egentligen håller jag väldigt mycket med dig faktiskt. Jag tänker så här, alla är väl där som ska vara där så att säga på skolan, men det skulle kunna vara många fler där med det, med den tekniska möjligheter vi har liksom. Alltså vi har ju, till att börja med så har vi en ny läroplan Lgr 11, så vi har, eller Lgy 11, så vi har ju per definition ett jättebehov av att diskutera vad det står för. Sen har vi ju delar då, till exempel, som är en alldeles utmärkt plattform för det här. Men i dess nuvarande form, liksom, det är ju så att jag är med i hur många delargrupper som helst. Och man startar en, det ansluter sig 20, 50, 100 medlemmar som diskuterar någonting en vecka, kanske sen dör det. Liksom, det är ju så. Så vi saknar den där pusselbiten i systemet som jag varit inne på. Lärare som har liksom en avsatt tid och tydligt uppdrag att vara med i såna här diskussioner runt om i landet, att finnas i en panel. Och där är de tekniska fördelarna. Det behöver man inte göra klockan 10-12 på under vecka 44, tisdagen. Liksom. Utan det är ju mycket, mycket mer flexibelt. Och diskussionen finns kvar i digital form och sådär. Så ja, vi är snubblande nära ett genombrott för Skolsverige. Ja. Jag vill bara göra en liten kort replik. Jag tror att alltså vi alla skolor är på gång. Den här veckan är ju magisk. Vi kommer imorgon sitta allihopa. Idag är alla här. Imorgon kommer vi sitta i våra ämneskonferenser och precis jobba med det. Men återigen, vi sitter på vår skola, i vårt lärarlag. Många av oss sätter betyg till jul. Vi har inte fått ut något kommentatorsmaterial för religion 1. Det är en kvalitetssäkringsmiss. Det borde varit klart för ett år sedan. För mig är det inte acceptabelt. I vilket annat företag skulle det vara acceptabelt? Att det finns otydligheter i vad vi egentligen säljer. Jag tror konsekvensen kommer vara att det kommer vara alldeles för låga betyg på många elever. För lärarna vågar inte sätta allt för höga betyg. Och är det rättvist? Är det så vi vill ha det? Och jag tycker inte man kan skylla på lärarna, utan det här är definitivt en politisk fråga. Så jag skulle vilja höra vad regeringen har att säga i den här frågan. Kan inte jag bara ta med mig den frågan, att jag formulerar en interpellation då, i exakt det här ämnet, varför de här kommentarsmaterialen inte finns där. Ska vi se vad Björklund säger i riksdagen när han får fråga? Det låter bra. Bara kort säga också att jag tror att det där kan bli, alltså lärare behöver ju kunna gå in och ur i flera olika roller. Idag så finns inte så många möjligheter, och jag tror just det här att kunna gå in i under en period som utvecklare och jobba tillsammans med andra, det kan vara en möjlighet. Jag tror vi måste förändra även lärarrollen och läraryrket, och inte bara sättet att undervisa på. Och vi måste samarbeta väldigt mycket mer med varandra. Och det finns ju ett problem, precis som vi inom högskolan har, att där konkurrensen mellan högskolor, det finns ju konkurrens mellan skolor också. Och det gör ju att man låser in inom lärplattformar och så vidare mycket mer än man egentligen behöver. Vågar man pröva att öppna, så kommer man snart att se att många fler hänger på. Det är jag säker på. Ja, då tycker jag vi avslutar med två snabba frågor här. Vi har ju pratat ganska mycket om sånt som väldigt sällan syns i debatten, om kunskap och lärande och lärarrollen och så vidare. Skulle vi behöva ett nytt perspektiv på detta i den allmänna debatten och även i politiken, så vi inte fastnar i 1900-talets tänkande, utan liksom utforma en praktik som passar i dagens samhälle lite bättre? Är det någon som har någon kommentar på det? Jag kan ju säga, ta upp den tråden jag hade i början, nämligen vi har ju fortfarande, alltså inte vi kanske som sitter här som pratar, utan samhället, invånarna i Sverige. Väldigt många har fortfarande en bild av läraren som den som har kunskapsmonopolet. Och du präglas ju av den bilden du hade när du själv gick i skolan. Och det är, för min del är det ganska länge sedan. Jag är ganska glad över att jag och gång på gång har fått liksom sparka på smalbenet och sagt nej, men så är det inte längre. För att jag var tvungen att lyssna på ungdomar och se liksom, så skolan är annorlunda. Men jag tror att där behöver man verkligen förmedla en annan bild. Läraren har en annan roll idag. Det är inte så att man har kunskapsmonopol, men man är förmedlaren
av kunskap. Man är också väldigt mycket förmedlaren av en omdömesförmåga att kunna skilja korrekt från felaktig kunskap. Och där tror jag stor skillnad ligger idag. Jag tror perspektivskiftet måste förändras i svensk skolpolitik på två sätt. Det första är att vi måste fundera över ifall svensk skola förbereder eleverna för det samhälle som finns om 15 och 20 år när de här eleverna lämnar. Och där måste man ju säga att det är svårt att veta hur framtiden ska se ut. Men bara det vi har talat om nu, att digital teknik kommer att förändra lärandet och förändrar samhället för varje dag som går. Det är ganska enkelt att se. Så det här är en kompetens som barn och ungdomar måste ha med sig in i framtiden. Och det måste vi prata om så att alla hänger med så det inte skapas nya digitala klyftor. Och det här har en del synpunkter på politiken idag. Det andra som är perspektivskiftet tycker jag vi har talat om här. Gör man det här skiftet och talar om vad som händer i undervisningen och man blir öppen med det, så kanske vi får en mer positiv skoldebatt. Då kanske skoldebatten handlar om alla duktiga lärare som finns, allting positivt som händer. För nu har vi haft 10 år av skoldebatt som bara handlar om allt elände och att ingenting fungerar. Tänk om lärare fick känna så här: oj, det finns saker som fungerar, och där funkar det, och där funkar det, och då kan jag lära av det, och här har jag något att bidra med också. Jag tror att självförtroendet och den positiva kraften i svensk skola måste fram, och jag tror att den här digitaliseringen och öppna lärresurser kan vara ett sätt för lärarna att stiga fram och visa på att vi är faktiskt ganska duktiga, vi har idéer här som fler kan nyttja av så vi kan bli bättre tillsammans. Jag tror att det är en mental skift som är jätteviktigt för ett skolsystem som ska lyfta. Jag tycker du har helt rätt. Tummen upp för det du säger där, Mikael. Jag skulle bara vilja säga en sak när det gäller den frågan du ställde. Varför diskuterar aldrig vi skolan vad skolan är till för? Varför diskuterar inte vi vart skolutvecklingen är på väg? Varför ges det så himla lite utrymme för det? Jag tror att diskussionen måste börja där hos oss. Varför är vi alltid de sista att få komma in i skoldebatten? Jag kommer ihåg i våras när jag var med på DNs stora skoldebattshistoria där på Kulturhuset. Jättespännande. Men någonstans är det så här. Vi lärare har inte tid att engagera oss och kasta oss ut i debatten. För vi håller på med vår undervisning. Vi har fullt upp med att planera våra lektioner. Vi håller på och rättar. Vi ger kommentarer för att de ska utvecklas. Vi ger feedback. Vi är mentorer. Vi håller på med allt det vi gör. Så vi har inte tid att debattera. Det är ett under att man står här och håller på att debattera just nu och diskutera. För vi har egentligen inte tid. Omdömerna ska vara klockan 24.00 idag. Så att någonstans skulle jag vilja säga, återför debatten. Alltså lärarna och rektorerna måste återta debatten om skolan till skolan. Det är vi som kan diskussionen. Det är vi som bör föra den. Och jag är trött på att alla förstår sig på det. Säger hur skolan är. Varför inte prata med oss lärare för en gångs skull? Skolfolk här. Finns det någon som vill fortsätta på den tråden? Eller? Kort säga att för att det ska bli möjligt så måste det ju finnas utrymme. Och då måste man faktiskt ha fler lärare anställda och fler som hjälps åt. Och jobba i lärarlag och jobba tvärs över skolor och knyta de här kontakterna. Möjligheterna finns där, alla möjligheter finns där. Det gäller bara att vi ser dem, att vi tar vara på dem och vi vågar satsa, och att det inte alltid ska vara det billigaste i varje kommun. Har vi Marie där? Ja, och jag tror, alltså, för att anknyta till det där, jag tror också att på samma sätt som debatten, alltså skoldebatten måste föras i skolan, så måste vi också föra tillbaka, alltså med våra gemensamma perspektiv, måste föra tillbaka debatten, alltså kärnan till skolans uppdrag. För risken med just när man diskuterar digitala lärresurser är att man har kommit så långt ut i ett antal definitioner. Att när vi pratar om hund så pratar du om en boxer och du om en chef och du om en chihuahua och jag om en tax. Och vi tror att vi pratar om samma sak. Därför att vi börjar inte i skolans uppdrag. Vad är svensk skola till för? Vad är de stora utmaningarna? Alltså det är busenkla. Men börjar vi inte där så kommer vi komma fel. Vi kommer snöa in i teknik och upphovsrätt och grejer som inte alls är lika viktiga som det du pratar om. Det var det. Och jag vill säga också, för jag tycker det var en jätteupplyftande paneldebatt, så det var positivt. Men för att lägga lite smolk i den då, så är det ju, rubriken är väl att det ska vara digitala lärresurser, så används de i praktiken. Och nu är det 2 praktiskt undervisande lärare här av 7 stycken. Och jag hoppas då, helt egoistiskt, att om 10 år när den här debatten förs, att det är omvända proportioner, så att det är 5 lärare
och två som inte är undervisande lärare. Och att det inte bara är, inte bara när man ska diskutera under praktiska undervisningsfrågor, utan när det även är frågor på en högre nivå, att majoriteten av panelen är lärare. För jag tror, ja, jag är helt egoistisk, men jag tror ju att vi är de som har bäst koll på vad som händer i skolan. Ja, det var vad jag ville säga. Bara tillägga att jag också undervisar, jag är också lärare, fast jag är lärare åt lärare framför allt. Och jag med. Ja, vi är många lärare. Jag är också lärare i botten, men det är inte så ofta jag hinner undervisa nu för tid. Nej, men jag vill lägga till. Nu är det ju så att både Mikael och jag representerar partier som faktiskt försöker just lyfta det, att vi ska ha respekt för professionens kunskaper. Men det finns allt för många politiker som väldigt gärna, både på lokal och riksnivå, vill gå in och peta i det som vi inte är specialister i, men som ni är specialister i. Och jag skulle önska ibland att ni som lärare slår oss lite mer på fingrarna när vi gör det. För att det är ni som är duktiga på det här. Och om vi verkligen har någonting att säga till er på det området där ni är bäst, så ska vi ha väldigt bra argument. Men det är ni som måste säga ifrån också. För det, om jag säger det till en politikerkollega, ska vi säga, det funkar inte lika bra. Men jag har största respekt, vi politiker, ja, ska sätta bålen, men inte gå in i detaljerna. Ja, men då tycker jag vi avslutar här med en öppen fråga. Om vi vill få fart på användningen av öppna digitala lärresurser, vad behöver göras då egentligen? Om vi vill få fart på användningen av öppna digitala lärresurser i skolan, vad är det som krävs för att det ska bli möjligt? Vad säger Margareta? Ja, jag vill säga att framförallt så måste vi sprida kunskap om att det finns och var man kan hitta det. Men problemet är ju det finns så mycket. Och det är svårt att hitta just det jag behöver på den tid som jag har. Så något sätt att kanske hjälpas åt och tagga upp sånt som är bra på ett sätt så vi hittar det. Kanske med lärandemål eller på något annat sätt. Inte vet jag, men vi behöver kunna hitta bra lärresurser som passar just det jag behöver nu. Och det tar för lång tid idag. Och vi behöver dela med oss då av det vi har hittat. Så där tror jag faktiskt att förlagen har en roll. Och jag tror också på någon slags Spotify för läromedel som förlagen erbjuder och som då kan knyta an även till öppna lärresurser. För det tror jag det är det som är det mest tidskrävande. Någon som vill... Jag tror att vi var inne på det förut, att om vi verkligen ska få skjuts på det här, så är det tiden för lärarna att planera sin undervisning och liksom kunna jobba med de här koncepten och hitta ett sätt att få in det här i undervisningen. Och då är vi tillbaka till hur skolan organiseras och hur tiden är för lärarna att planera, genomföra och utvärdera sin egen undervisning själva, men också tillsammans med andra. Det är den processen man kan skapa någonting nytt. För hoppar man över det ledet så kommer inte det kunna ske, för att lärarna har inte tid att jobba med det här, få in det och ändra liksom sättet man har jobbat sig tidigare gentemot framtiden. Så jag tror att det är där nyckeln till förändring finns. Då låter vi Fredrik få sista ordet i det här samtalet. Ja, jag knyter återigen an till det med gemensam infrastruktur. Det tror jag är jätteviktigt. Och sen tror jag också att det är väldigt viktigt att peka på den som är ansvarig. Man måste ha en strategi och någon som har någon slags ansvar. Ja, då tackar vi så mycket för uppmärksamheten. Så tycker vi ger panelen en applåd.